När du har spelat in ett möte på Adobe Connect så kommer det att lägga sig som en privat inspelning som du måste vara inloggad för att titta på. Och det är standardinställningen. Men om du till exempel har spelat in en föreläsning och vill att de studenter som inte var med på föreläsningen ska kunna se den i efterhand, så måste du först och främst göra den här inspelningen publik. Att den blir publik gör att man kan se föreläsningen utan att vara inloggad. Det räcker att man har fått länken. Och då kan du alltså enkelt ge den länken till de studenter som inte var med på föreläsningen. Eller helt enkelt lägga in länken i din kursyta. För att göra en inspelning publik så går du till Adobe Connect och loggar in. Och sen så ska du inte öppna rummet här nere utan du går här uppe i menyn. Och så klickar du där det står Meetings. Och då får du upp en lista över de mötesrum du har. Och sen så är det bara att du klickar på det rum där du vet att du gjorde inspelningen. Och efter att du har klickat på det så klickar du på länken Recordings. Och då kommer det upp en lista över de inspelningar som är gjorda i det här rummet. Och du ser här att det står att den här är privat. Och för att göra den publik så måste du sätta en bock framför och sen klicka på knappen Make Public. Då låstes det lilla hänglåset upp och nu är den publik. Och för att få länken så att du kan lägga in länken till dina studenter så klickar du enklast här på namnet för inspelningen. Och här får du den länk som du ska kopiera och lägga in i din kursyta eller skicka till de studenter som missade föreläsningen. Lycka till med dina inspelningar!